I skenbromsens ena rälssträng finns en urspåringsanordning för bromsskor. Uppbromsningen sker genom att en bromssko läggs framför vagnshjulet så här och så glider med hjulet ända till skon kastas undan i urspåringsanordningen. Ju längre upp man lägger skon, desto kraftigare blir uppbromsningen. I skenbromsarna hejdas vagnar som har alltför stark fart. Där regleras också avstånden mellan släppen så att ett släpp väl hinner löpa in i sitt spår innan nästa släpp eller nästa vagn kommer fram. Genom de växlar som ligger i R-gruppens övre ände kan vagnarna ledas till de olika spåren. Dessa växlar läggs för hand av växelläggaren och ligger så nära varandra som möjligt. Härigenom underlättas växelomläggningen och vagnarna kan utan att hejdas rulla vidare. Avstånden mellan de olika släppen kan vara små och farten relativt hög. Nedanför växlarna, i R-gruppens övre del, ligger bromsskor utlagda så att vagnarna ska kunna bromsas upp. Bromsskorna ligger alltid på spåren och tas bara bort då en vagn stoppats eller då vagnar bromsas ned just på det spåret. Så fort en vagn eller ett släpp bromsas upp tas bromsskon bort och flyttas ovanför vagnen för att skydda den för ett efterliggande släpp. Då en vagn stoppas med bromssko måste bromsskopassaren hastigt ta bort den. Hinner han inte fram i tid går det på det här sättet. Bromsskon fastnar. Och för att få bort bromsskon måste ytterligare en man tillkallas, annars går det inte att få loss skon. Den tillkallade kamraten får spetta undan vagnen så att bromsskon kan tas bort och vagnen åter börjar rulla. Men det gäller att raska på, för flera släpp kan komma i samma spår och rullar inte alla undan så blir det besvärliga stockningar. Ja, vagnarna har stoppat upp ett tag på första bromsskorna och nu fortsätter de. Omedelbart framför de vagnar som förut släpps och står här fastbromsade ligger den andra bromsskon. Här stoppas vagnarna för andra gången. Efter denna uppbromsning rullar de sedan sakta och försiktigt fram till vagnraden och sammankopplas med den. För att skopassaren inte ska få ett alltför vidsträckt område för sitt arbete, och så av utrymmesskäl förstås, släpper man sedan vagnsätten längre ner på spåren. Ibland blir rullningen trög. Det händer framför allt då det är snö och kyla. Då använder man vintervallen. Stupets fallhöjd blir fördubblad genom den och vagnarnas hastighet blir större. Vid otjänligt väder vill bromsskorna också gärna hoppa av. För att hindra det stoppas det med en bromssko på vardera rätt. Här står nu avgående vagnar sorterade i riktningsgruppen. Till vissa direkttåg är de redan färdigrangerade, medan det till övriga tåg måste rättväxlas i stationsgruppen innan de kan avgå. Stationsbefälet och arbetsledningen måste när som helst kunna överblicka vagnställningen och bestämma behovet av avgående godståg. För det ändamålet har man på vagnexpeditionen en särskild liggare, den kallas uppgift på vagnställning. På liggarens formulär anges dels åt vilket håll vagnarna ska avgå och dels med vilka tåg vagnarna ankommer. Varje morgon klockan 9 räknas alla de vagnar som finns kvar på bangården och uppgift om antal och ton förs sedan in på översta raden i formuläret. Vagnanmälningar som sedan kommer in till vagnexpeditionen per telefon införs på särskild plats. De vagnar som stod inne klockan 9 och de vagnar som anmälts senare summeras. Vagnar och ton som avgått fråndras. Samtidigt anger man också med vilka tåg som de avgått. Den rest som återstår är den aktuella vagnställningen. Genom att denna liggare förs under hela dagen kan stationsbefälet alltid överblicka situationen och avgöra behovet av avgående godståg. För att det hela ska kunna fungera säkert och tillförlitligt är det av största vikt att stationernas vagnanmälningar kommer in i rätt tid och är riktiga. Tågens vagnvikt ska också räknas ut. Det gör vagnupptagarna och de skriver ut vagnlistorna. Vagnlistskrivningen sker redan i riktningsgruppen. Vagnupptagaren skriver också samtidigt vagnlistorna till flera tåg som avgår under hans tjänstgöringsskift. På vagnlistan för vagnupptagaren in uppgifter om ägare till respektive vagnar samt vagnarnas nummer och littera.
Han antecknar vidare mottagnings- och avställningsstation, antal axlar på lastade och tomma, slutna och öppna vagnar, tontal och bromston och eventuellt också nummer på presenningar samt de anmärkningar som lastens beskaffenhet kan ge anledning till. Efter denna redogörelse för hur liggare och listor förs återvänder vi till vagnarna i riktningsgruppen. Riktningsgruppen, där vagnarna magasineras, är den första instansen för vagnarnas sortering. Men all sortering kan inte ske där. Avgående lokalgodståg och tåg med många vagngrupper måste alltid rangeras i stationsgruppen, den näst efter R-gruppen liggande avdelningen av rangerbangården. Nu ska vi lite mer i detalj se efter hur det hela går till. För varje tåg har godstransportföreskrifterna en särskild sammansättningsplan. Låt oss nu följa sammansättningen av lokalgodståg nummer 7006. Detta är ett sådant tåg som måste undergå förnyad rangering för att vagnarna ska komma i rätt ordning i tåget. Det är nödvändigt för att tågets expediering på mellanstationerna ska kunna ske på fastställd tid. På spåret i R-gruppen står vagnarna till de olika stationerna utan någon inbördes ordning, och nu gäller det att rangera dessa så att alla vagnar till samma station blir samlade på sitt spår i S-gruppen. Denna grupp har 11 rangerspår. Det finns ingen särskild spåranvändningsplan fastställd, så rangerledaren bestämmer för varje tåg hur de olika vagngrupperna ska fördelas på spåren. Bromsningen av vagnsättet, avkoppling och släppning sker här nästan exakt på samma sätt som i R-gruppen. Skillnaden är bara den att spårnumren nu skrivs på högra bufferten. Med ledning av spårnumren på buffertarna kan växelläggarna vid S-gruppens infartsväxlar leda vagnarna till rätt spår. Uppbromsningen av vagnarna sker också här, dels med bromsskor, dels med hjälp av skruvbroms. Redan här i S-gruppen börjar man ställa i ordning de avgående tågen. Vagnarna sammankopplas och färdigkopplas, bromsslangarna sammankopplas sedan man sett efter att gummipackningar finns. Kopplingskranarna öppnas och reservkopplingen hängs upp i sina krokar. Bromsarna inkopplas också och omställningsanordningarna kontrolleras. Fel inställda omställningsanordningar rättas. Vagnarna avsynas också så att inga skadade eller felaktiga vagnar kommer med i tåget. Vid växlingen i S-gruppen har en vagn av misstag blivit inväxlad i fel grupp. Ja, då får vi ta till korrigeringsspåret. En schematisk bild visar hur det i princip går till. Det finns 6 olika stationsgrupper som ska sammankopplas till ett tåg. En vagn som egentligen skulle ha tillhört första gruppen har av misstag blivit inkopplad mitt i den tredje. De vagnar som står nedanför den felväxlade vagnen släpps först ned och in på ett korrigeringsspår. Vagnarna i den grupp dit den felplacerade vagnen egentligen skulle höra bromsas sedan ned. Den felplacerade vagnen släpps sedan in i rätt grupp, det vill säga i det här fallet grupp nummer 1. Grupp nummer 2 sluter upp. Den tudelade grupp nummer 3 återförenas till en enhet och förs fram till sin plats. Efter denna korrigeringsmanöver sammankopplas de olika grupperna som nu står i rätt ordning och hela tågsättet bromsas ned på ett av de spår som tillhör utfartsgruppen, och där får tåget vänta på den vagnavsyning som ska ske innan avgången kan äga rum. Om någon felväxling i S-gruppen inte ägt rum går rangeringen från stationsgruppen till utfartsgruppen på det här sättet. Det följer sammansättningen av godståget 7006, vars vagngrupper är destinerade till Pålsboda, Kilsmo, Högsjö, Vingåker och Katrineholm. Vagnarna kommer från S-gruppen i den ordning som de enligt godstransportföreskrifterna ska ha, alltså först vagnarna till Pålsboda, sedan vagnarna till Kilsmo, Högsjö, Vingåker och sist vagnarna som ska avkopplas i Katrineholm. Det här tåget ska gå över personbangården. Den grupp som ska gå in vid lok, det vill säga i det här fallet Pålsbodavagnarna, kommer alltid främst då det är fråga om tåg österut. Om det gäller tåg västerut blir ordningen omvänd, då ska lokgruppen vara sist.